Som forskare kan du ha hela världen som ditt arbetsfält om du vill. Och det vill jag. Tidigt i min forskarkarriär så bestämde jag mig för att jag vill forska med andra som är lika engagerade i forskning som jag är. Jag forskar på stalking och dess konsekvenser. Och jag ville forska med några av världens bästa forskare som finns i Melbourne, Australien. Jag beslutade mig för att skriva ett mejl till professor Mullen vars arbete har inspirerat mig väldigt mycket. Jag hade egna forskningspengar så att det enda jag egentligen behövde var ett skrivbord och få vara i den miljön. Jag formulerar ett mejl och det tar nästan en hel vecka. Till slut så bestämmer jag mig för att skicka det. Det är sent fredag kväll och klockan är 10:30. Men jag tänker att vi är före dem i tid så att han får det på eftermiddagen ändå och kan se det och så kanske jag får ett svar veckan därpå. Jag är väldigt glad över att jag vågade skicka det här mejlet och sätter mig tillbaka i soffan. En halvtimme senare kommer svaret. Jag kommer aldrig att glömma det han skrev. We're delighted to have you. Och jag hoppar upp ur soffan och ropar till min man. Vi ska åka till Australien. Och han blir överlycklig och säger. De är nog precis lika engagerade i forskningen som du är. Du kommer trivas ypperligt. Med tanke på att det är tidig lördag morgon där. Och då insåg jag ju. Det är ju de som är före, inte vi. Och det följande halvåret så förbereder vi oss för resan ner. Och resan blev också så fantastisk. Idag så har vi ett nära samarbete tillsammans där vi träffas runt om i världen och jag och min familj vi är nere i Australien ett par gånger per år. Så för mig blev verkligen hela världen ett arbetsfält, en internationell arena för min forskning.